21 röda, det vinnande talet. Hittar vi tredje kolumnen. Andra dissen är ett högt och udda. Nej. Red Bollmaren är SM och Kevin, grattis. Vi kör igång igen, lycka till. Alltså gör man att bollen åker ut, jo det är klart, men då får jag ju sitta här och vänta, liksom bara ursäkta mig damer och herrar. Jag gjorde en ball out och så kommer de, alltså det kan bara ta några minuter typ. Inga fler insatser och typ byter bollen, jag får ju ta den bollen i tornet när de är här liksom och ställer sig bakom mig. Mina chefer så att säga. Och sen så lägger jag tillbaka det på senaste vinnande talet. Och sen efter det så lägger de tillbaka en kila i tornet. Typ det. Och då kör man ju igång. Igen. 14 röd har vi där. Hade vi bara för en liten stund sedan kändes det som. Hittar vi i första kolumnen. Jag menar andra. Nej. Andra kolumnen. Andra dessen är ett lågt och jämnt. Ja, jag vet. Stort grattis alla våra vinnare. Vi kör igång igen. Alltså det blir ju det. Men det är bara för att misstagen måste liksom.